Nu har vi eh, fått väljarnas resultat och, och nu, nu kommer vi att jobba efter det. Heléne som valdes in i Europaparlamentet som toppnamn för Socialdemokraterna och i september börjar hon på nya jobbet. Men det var inte länge sedan som hon satt som minister i regeringen här hemma i Sverige. Och nu kommer hon kunna plocka ut dubbel ersättning fram till januari nästa år. Fritzon blev minister under Löfven den 27 juni 2017 och avgick ett och ett halvt år senare, i januari i år. En minister som slutar har rätt till ersättningsarvode. Och som beviljades en statsrådslön i ett år på 136 000 kronor i månaden. Som EU-minister får hon en månadslön på 94 000 i månaden. Den lönen ska enligt reglerna dras från ersättningsarvodet från ministerjobbet. Men kvar blir det ändå 42 000 kronor som hon har möjlighet att kvittera ut. Något som hon alltså tänker göra. Fritzon konstaterar för Expressen att ersättningen är till för att täcka omställningar och övergångar. Men också för att täcka vad uppdraget hon haft har inneburit. Jag fick på kort tid flytta till Stockholm för uppdrag och ska nu göra ytterligare en omställning, säger Elin Fritzon. En annan ex-minister som också kommer sitta i Europaparlamentet i höst är Alice Bar Kunke. Det känns väldigt, väldigt bra. Hon var Miljöpartiets toppnamn, men har gjort ett helt annat beslut än Fritzon gällande statsrådsarvodet. Hon har valt att inte ansöka om ersättningen på 136 000 kronor i månaden. För mig är det en principfråga och jag väljer att avstå. Bara för att systemen finns betyder det inte att man måste utnyttja dem, säger Alice Bar Kunke.